är tre stycken lopp här i Uppsala som har gjort ett unikt samarbete och blivit uppsalalopp.se. Det är Armoranaloppet, Ekebyloppet och Uppsala kulturmaraton som tillsammans vill få hela Uppsala i rörelse. Det viktigaste när man springer loppet är att ha roligt tillsammans med de man tycker om. Och det handlar inte bara om prestationen utan även upplevelsen och resan på vägen. För att orka loppa så måste man liksom träna och man ser till att man är ute och springer och man ska tycka det är roligt. Och vi på uppsalalopp.se vill då hjälpa till så att man kan klara av ett kulturmaraton och därför har vi nu resan dit där vi hjälper till med träning för att man ska känna att man kan klara av ett maraton i september.